Välkommen till Svensk diktamen. Idag pratar vi om arbetsmarknad och privatekonomi. Vi går igenom hur arbetsmarknaden fungerar. Vi tittar på offentlig och privat sektor. Vi lär oss om fackförbund och arbetsgivare. Och vi pratar om skatt, a-kassa och privatekonomi. Vi börjar med arbetsmarknaden. Arbetsmarknaden delas in i två delar. Den offentliga sektorn och den privata sektorn. Vad är den offentliga sektorn? Det är verksamhet som staten och kommunerna ansvarar för. Den finansieras med skatter. Exempel på jobb i offentlig sektor är lärare. Även poliser, brandmän och sjukvårdspersonal. Ungefär 30% av alla som jobbar är i offentlig sektor. Vad är den privata sektorn? Det är alla privata företag. Exempel är butiker, restauranger och fabriker. Också byggföretag och transportföretag. Ungefär 70% jobbar i privat sektor. Arbetsmarknaden ser olika ut i landet. I stora städer finns många olika företag. Där finns jobb inom tjänster och handel. I mindre orter finns ofta industrier. Till exempel stålverk och pappersbruk. Nu pratar vi om arbetsmarknadens parter. Det finns arbetsgivare och arbetstagare. Arbetsgivare anställer folk och betalar lön. Båda sidor har egna organisationer. Arbetsgivarna har arbetsgivarorganisationer. De största är Svenskt Näringsliv och Arbetsgivarverket samt SKR. SKR står för Sveriges kommuner och regioner. Arbetstagarna har fackförbund. Det finns 3 stora centralorganisationer. LO står för Landsorganisationen i Sverige. TCO står för Tjänstemännens centralorganisation. SACO står för Sveriges akademikers centralorganisation. Vad gör fackförbunden? De förhandlar om löner och arbetsvillkor. De hjälper medlemmar som får problem på jobbet. Fack och arbetsgivare förhandlar fram kollektivavtal. Ett kollektivavtal bestämmer löner och villkor. Det gäller alla anställda på arbetsplatsen. I Sverige bestäms löner genom förhandling. Inte av staten. Nu kommer vi till lagar och regler. Det finns lagar som skyddar arbetstagare. De handlar om arbetstider. De handlar om arbetsmiljö. De handlar om semester. Arbetsgivaren betalar avgifter till staten. Avgifterna går till pension och sjukförsäkring. Alla som arbetar betalar skatt på lön. Hur mycket skatt beror på inkomsten? Det är olagligt att arbeta och inte betala skatt. Nu pratar vi om a-kassan. A-kassa betyder arbetslöshetskassa. Det är en försäkring vid arbetslöshet. Om man blir arbetslös kan man få pengar från a-kassan. För att få ersättning måste man ha arbetat tillräckligt. Man måste också vara aktivt arbetssökande. A-kassan finansieras av staten och medlemsavgifter. Nu går vi vidare till privatekonomi. Privatekonomi handlar om inkomster och utgifter. Inkomster kan vara lön eller bidrag. Utgifter är kostnader för boende, mat och kläder. Lönerna i Sverige är ganska höga. Hur mycket man tjänar beror på yrke och utbildning. Också erfarenhet och bransch spelar roll. Staten betalar ut socialförsäkringar.
exempel är pension, sjukpenning och barnbidrag. Man kan spara pengar på olika sätt. På bankkonto, i fonder eller i aktier. Många tar lån för att köpa bostad eller bil. Bostadspriserna har stigit mycket. Därför är bostadslån ofta en stor del av ekonomin. Man kan också köpa saker på kredit. Till exempel med kreditkort. Men räntan på kreditkort är ofta hög. Vad gör Kronofogdemyndigheten? Den ser till att skulder blir betalda. Den kan också hjälpa personer med stora skulder. Det kallas för skuldsanering. Man får hjälp att få ordning på ekonomin. Nu sammanfattar vi. Arbetsmarknaden har offentlig och privat sektor. Arbetsgivare och fackförbund förhandlar om löner. Kollektivavtal gäller för hela arbetsplatsen. Lagar skyddar arbetstagare. Alla betalar skatt på sin lön. A-kassan ger ersättning vid arbetslöshet. Privatekonomi handlar om inkomster och utgifter. Sparande, lån och krediter är viktiga delar. Kronofogden hjälper till med skulder. Det här var arbetsmarknad och privatekonomi. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.